Hej, jag såg att du var samtalsledare här för ett spännande samtal. Berätta vem du är och vad det var ni pratade om. Fredrik Eriksson heter jag, Lombro Värdshus och restaurang Asplund i Stockholm. Vi pratade om, jag hade tema på vad gör ICA, Coop, Hemköp liksom. För de samtalen som vi för liksom om Sverige, ja men, bra hållbarhet lokalt, upp med bonden på bordet. Nej, men liksom, var är handeln? Liksom, hur ser butikssidan ut in i det här? Så vi har haft en jättebra diskussion här runt omkring. Jag tror vi var 15-20 personer. Var det några handlare med? Ja, tyvärr var det en tjej, ICA var själv här som fick försvara sig. Sen kom Hans Nessin och agerade Coop-representant här. Så det handlar inte om att halshugga utan titta på vad de gör och vad de har i sin pipe. Liksom. Och det är väl ändå så liksom att kockarna kanske har dragit ganska stort lass vad gäller matens utveckling. Liksom. Ibland kanske får inte så mycket cred också, men det är intressant. Jag tycker ändå att svenska folket möter ju svensk mat i butik. Liksom. Så butik är ju ett stort skyltfönster. Vad är det ni efterlyser? Jag vill ha nya butiker. Jag vill bli överraskad. Kreativitet i butiken. Jag vill ha ett stort prisband. Vi får ändå tänka på att man har olika plånböcker i Sverige. Det är lätt kanske att etablera mitt i Stockholm. Så måste vi tänka på landsbygden. Ja, hur ser det ut? Jag vill ha mer lokalt i butiken. Liksom när jag åker ut till Halmstad tycker jag är kul. Liksom jag pratar grönkål. Då vill jag ha grönkålshandlaren där. Närmare samarbete tror jag vi har landat. Liksom en köpman kvinna som har ett stort engagemang och känner ett bra samarbete mot bonde och leverantör. Ja, för det här är inte bara handlaren utan det är ju naturligtvis hela kedjans filosofi. Ja, det är det. Men kedjan, vilket var intressant. Kedjorna har ju en hel del sett till. Men sen är det ju köpman kvinnan som kan styra ganska mycket själv också. Vilket jag tog emot med stor glädje måste jag säga. Utan att det går att forma personlighet i sin butik. Så att det hänger mycket på den personen. Kommer det hända någonting efter det här samtalet? Ja, men det är alltid kul att få i ett sånt forum vara med och förhoppningsvis bidra lite grann och ta del av varandra och höra. Det finns mycket kunskap här i rummet så att det var en bra dag. Det är första året du var med? Första året, absolut. Mm. Så du tycker att så här långt det är bara första dagen, det återstår en middag med prisutdelning och en dag till, men det känns bra så här långt? Ja, nej, men det är bra. Det är bra spread liksom på gästerna som är här så att det är coolt. Roligt. Då tackar jag så mycket. Tack så mycket.